Ja, här kommer då uppgift 1 på den miniräknarfria delen. Och uppgiften är att derivera. Vi ska kort och gott ange en derivatafunktion till de här. Som båda bygger på samma princip, nämligen kedjeregeln. Eller babusjka-regeln som jag ibland kallar den. Stavas det så här? Jag vet inte. Och varför kallar jag den babusjka-regeln? Ja, de som har mig som lärare fattar nog det. Det har ju helt enkelt med att kedjeregeln funkar som så att det finns en yttre funktion. Det finns alltid en yttre babusjka. Vi kan öppna den. Då ser vi en inre babusjka. Vi kan öppna den också. Då ser vi en inre babusjka. Tills vi till slut inte har några babusjkor kvar att öppna. Då gäller det bara att lära sig se det. Se den kopplingen här. Sinus 2x. Ja, jag vill att man ser det här som sinus någonting. Det här är kort och gott en yttre babusjka där det bara står sinus någonting. Sinus någonting kan vi derivera. Den har derivatafunktionen cosinus någonting. Stirra er inte blinda på massa x och grejer. Tänk bara, här står sinus någonting, ja då måste derivatan vara cosinus någonting. Sen tittar vi på det som var där inne. Vad var vårt någonting? Ja, i det här fallet var det 2x. Så när vi nu ska derivera den, då brukar jag alltid skriva upp så här och tänka att vi tar det steg för steg. Derivatafunktionen kommer att vara cosinus någonting. Därför att nu är vi klara med den här. Sinus är nu klar. Den gav oss cosinus. Nu ska vi bara kolla på det som är kvar. Vad är derivatan av 2x? Jo, den är 2. Och där är vi klara med den också. Och där har vi den färdiga derivatafunktionen. Vi har inga mer babusjkor att öppna. Och där är vi då helt färdiga. Så derivatafunktionen till A-uppgiften borde i all rimlighet vara cosinus 2x gånger 2. B-uppgiften löser vi på exakt samma sätt. Försök se att här står 4x plus 1 upphöjt till 5. Ja, det står det, men försök istället se att här står någonting upphöjt till 5. Det spelar ingen roll vad det här någontinget är. Så länge du kan öppna den där yttre babusjkan så behöver du inte bry dig om vad som finns där inne. Så derivatan till någonting upphöjt till 5 kommer alltid att vara 5 gånger någonting upphöjt till 4. Och det viktiga är då att det är samma någonting. Så när vi nu ska derivera den här. x plus 1 upphöjt till 5. Så tänker vi bara på upphöjt till 5-delen. 5 gånger vårat någonting upphöjt till 4. Då är vi klara med den här upphöjt till 5-delen. Och vad var vårat någonting då? Jo, det var vårat 4x plus 1. Nu är nästa steg. För nu är vi klara med det som borde varit den lila delen här då. Varför jag nu väljer en så olämplig färg. Den här var ju grönt. Vi kör den där. Den här gröna. Ja, det är samma som den här gröna. Allt det här hörde ihop med den där lilla gröna femman där uppe. Nu är nästa steg att göra något gult. Nämligen, tänk bort den där, den här. Den finns inte längre. Den har vi redan deriverat färdigt. Nu är det, vad är derivatan av 4x plus 1? Jo, den är ju 4. Alltså kommer det bli en gul 4. Och där har vi det. Det här kan man förstås hyfsa till. Därför att 5 gånger 4 kan vi skriva som 20 gånger 4x plus 1 upphöjt till 4.
20 gånger 4x plus 1 upphöjt till 4.